Ladies and gentlemen, as we join viewers from around the world, this is your main event of the evening. Make some noise! Oh my God! He flipped it! One punch knockout! I'm just a violent motherfucker! Oh, there he is! This is one of the craziest fights I've ever seen. Välkomna till ett nytt avsnitt av FCR Podcast. Idag har vi med oss Zlatko Stojanović, Alejandro Serrano och ingen mindre än Nabbe Malki. Välkommen Nabbe. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra tack. Själv då? Ja. Det är bra, det är bra. Hur mår du? Ja men det är kalas som våran vän Zlatko brukar säga. Det är Jürgen som säger jag har tagit det på någon. Kalas. Ja men kalas Nabbe, kalas. Kalas. Men det fastnar, det är bra. Det fastnar enkelt, du måste erkänna. Kalas grejer, det fastnar. Jag säger kalas till mina kunder. Ja, ja. Ja, när kommer offerten? Nej, men den kommer. Det blir kalas. Det är så jävla bra, man kan använda det många gånger. Men gör det också glass och ballonger. Glassballonger. Ja, hans röst också. Är det kalas? Smittat av sig på allihopa. Alla. Ja, men fan vad kul. Det är bra kul att se dig, alltså. Nabbe. Ja, men det är samma. Samma. Kul att se er. Ännu en gala. Ja. För exakt. Lika mycket för dig också. Ännu en gala för er och för mig. Ja, exakt. Ja. Lika men, mycket förberedelse. Jag sliter inte just nu. Det är ni som alltid är lika stressade så att få tre veckor innan gala. Men du tränar. Ja, sliter på det sättet. Sliter jag. Ja. Absolut. Men hur känns det för er? Hur känns det då? Nej, det börjar komma igång. Jag börjar känna... Allt ska sitta nu. Så det såklart. Man har varit i sommarmode, du vet. Men vi ändå, man måste vara ärlig, vi har jobbat på. Du vet. Det har inte varit så att vi har latchat hela sommaren. Det har varit, jag har varit mycket, lite chillare än vanligtvis, men det är dags snart Uppsala. Vi får se vad den stan kan ge oss. Ja, det, är bara... det är alltid pirrigt när du går till ny stad, du vet. I Stockholm, det var inte lika nervös andra gången. Men första gången var det ett kalas. Ja, tur att ni hade Nabbe Malki på kortet. Exakt. Ja, det var drag där när du körde. Vad känner du om Uppsala? Det ska bli skitkul alltså. Ja. Vad är det? Tre veckor kvar? Tre och en halv. Nej, men jag ser fram emot det här skitmycket. Ja. Jättemycket alltså. Du är i full träningsläge och allting bra? Gud ja, det har det varit sen typ ett halvår tillbaka egentligen. Ja. Jag har hållit mig i form och hållit mig på en och samma nivå om man säger. Mm. Inte tagit en dag semester i år utan jobbat, tränat och spendera tid med min dotter typ. Det är det jag har gjort. Eller det är det jag har avsatt tid till. Så att säga. Mm. Så att, nej men det känns skitbra. Jag är skittaggad. Du har inte slutat träna sen senaste matchen då? Nej, exakt. Ja. Och jag påbörjade det campet där och då. Och sen när jag påbörjade det campet så har jag varit igång. Mm. Så att jag är i riktigt bra form. Ska vi gå in på den matchen lite? Mm. Absolut. Ja. Kan ni göra om ni vill. Vad var det som hände egentligen? Nej men som jag har nämnt tidigare så känner jag att jag gjorde ett stort misstag i matchen och det kostade mig en förlust helt enkelt. Mm. Och Ebrima använde sig av sitt vapen och helt rätt av honom. Hade det varit omvända roller så hade jag också använt mig av det vapnet då. Mm. Så att inte mer än så. Nej, om jag fattar rätt, han träffade ju det med ett knä där. Jajamän. Det var ju det som gjorde det groggy. Berätta lite, vad hände efter det knät? Nej, men efter det knät så var det ganska oklart faktiskt. Mm. Jag kände inte att jag var helt ute, men jag var definitivt skakad, om man säger. Liksom. Mm. Och Ebrima var smart, han fortsatte med ground and pound och lät inte mig återhämta mig. Avslutade matchen helt enkelt. Är det frustrerande att inte kunna visa liksom mer av sin potential på när det händer så där fort liksom? Mycket frustrerande ska jag säga. Tänk att man offrar så mycket inför liksom en sån här match. Alltså jag pratar om uppbyggnad inför en sån här match. Man offrar så mycket, det är så mycket tid, det är så mycket uppoffringar. Och sen att inte få visa vad man faktiskt är kapabel till. Så att det är frustrerande på alla sätt och vis. Och jag har tänkt att jag ska
ta ut det den 9 september och i alla fall komma in i mitt momentum och ja, helt enkelt visa vad jag kan göra. Om jag minns rätt, du ringde mig Babel, kommer inte ihåg, direkt efter matchen. Alltså är det typ 3 dagar efter, jag måste ha match i september. Visst var det så? Eller en vecka, någon dag senare? Jag tror det var dagen efter. Är det dagen? Jag var på väg hem. Han bara, jag måste ha matchen. Jag bara, vanligtvis man tar en break, de försvinner. Man är inte direkt och bara, jag måste match. Men, direkt i september. Jag bara, vi kör direkt. Ja, vi kör. Och sen så skickar han, men han behöver också en bra motstånd. Du sa det också, eller hur? Du ska ha en bra motstånd, vi inte ha något enkelt. Det var faktiskt du som sa att, men fan, jag kan kolla, just nu har jag en snubbe som... Var det Mika som var, du tänkte på då redan? Ja, jag sa att vi kanske kan ha någon, du vet som är enklare eller sånt där. Och har du någon, alltså, för oftast när folk åker på liksom en TKO eller en KO, de får ju kanske någon skada eller något, men du har inga permanenta skador? Nej, absolut inte, sådär. Utan jag var... Det är klart att man var liksom väldigt upprörd och liksom sådär efter matchen, men ingenting som rent fysiskt har varit en skada eller ett men för mig. Nej, precis. Säger, liksom, utan, du känner dig 100% till kommande match och allting? Gud ja, det känns, nice. Det känns som vanligt egentligen. Mm. Det är klart att, men som sagt, där och då, det är klart att man har ju fått lite smälla mot skallen och knä i tinningen och allt vad det är. Liksom. Så att det är klart att man inte är på festhumör, om man säger. Nej, såklart men, inte. Men ingenting som har följt med mig liksom, nu. Som på något sätt är ett men. Liksom. Allmänt då? Så här, för du vet, kampsport, jag menar, vi ska inte ljuga, folk slår varandra i huvudet. Det är en extrem sport alltså. Exakt. Har du någon typ av skada från kampsport? Alltså, har du märkt någonting alltså, genom åren och sådär? Alltså det är så här en flummig fråga, men... Nej, men jag fattar lite vad du menar. Det är klart, det är inte bowling vi sysslar med. Exakt. Nej, det är det inte. Nej. Jag känner att jag klarar mig ganska bra. Det är klart att man har krockat skenben mot skenben. Liksom, men sådär. Ingen så här punch drunk? Ingen bruten hand här? Nej. Ingenting? Nej. Ja, men näsbenet har gått X antal gånger. Bra många gånger, om man säger. Liksom. Så jag har lite problem att andas genom näsan. Har du opererat den eller något? Nej, de vill inte operera mig förrän jag lägger av med sporten. Då, för att, då resonerar de som så och säger att om vi opererar det nu kommer du kommer slå upp den igen. Liksom. De vill inte göra massa extra jobb eller? Exakt. Jag tror till och med den läkaren har uttryckligen sagt att alltså, det är helt onödigt. Helt onödigt. Liksom. Så att... Jag väntar med den operationen. Jag kommer operera mig så fort jag lägger handskarna på hyllan och äntligen kan jag andas fritt då. Idag tar jag nässpray på nattetid för att kunna sova. Hur blir det på match då? Nässpray för att kunna andas liksom, vanlig jävla liksom sådär. Och det öppnar upp, det räcker liksom? Temporärt. Utan det är ingenting som löser problemet på lång sikt utan temporärt. Jag vill ju gå tillbaka lite i tiden, för alltså, vi känner ju dig från eventet och jag har ju filmat dig och sådär, men jag undrar lite hur det var. Jag vet ju lite, så här, okay, du är ju Hammarby-supporter, eller hur? Om jag fattar. Och liksom, hur kom du ens in på allt det där? Om jag fattar så var du rätt så stökig när du var ung. Alltså. Jag tänker bara så här, hur hamnade du i det? Liksom, berätta lite mer från början när Bemalki var ung och din uppväxt och sådär. Jag vill höra lite din story. Jag kan berätta en liten del i alla fall. Yes. Vi behöver inte fördjupa oss i liksom, min barndom sådär. Utan jag har haft likasinnade vänner och vänner som även är vänner till mig än idag, om man säger. Liksom. Och vi har båda haft ett gemensamt intresse, om man säger, och det är att gå på fotboll. Hur kom det intresset? Har du fått det från någon av din familj, din släkting? Har du spelat fotboll? Det började faktiskt. Har du spelat fotboll själv? Jag har spelat fotboll. Men det var inte så jag kom in på. Jag har alltid varit Hammarbyre. Jag hade en träslöjdslärare som var rå Hammarbyare alltså. Man ska inte gå i skolan och spela fotboll. Det att man inte ska göra. Och han tog med oss på en fotbollsmatch en gång. Jag tror jag var 8 år. Alltså han tog med klassen, han tog med vår klass på fotbollsmatch. Skönlärare. Och sen dess kände jag bara, men alltså shit, vad
är det här alltså? Vad var det du kände då? Var det hejaklacken? Jag kände gemenskapen. Jag kände med folket som var där, som hade den här kärleken till den här klubben liksom. Och sen så började man gå på matcher själv därefter och lära känna liksom, ja, men de som är mina vänner idag och så liksom. Och sen så blev det som det blev helt enkelt. Drogs med in i det och sådär? Drogs med. Nej, det ska jag inte påstå. Utan mer att jag självmant gjorde mina val där och då, för att jag tyckte att det såg väldigt intressant ut om man säger liksom. Får jag säga en sak? Jag fick en flashback i huvudet nu. När jag gick i gymnasiet i Serbien, första ring. Så, fast där är det extremt. Du vet, hejaklackskalaset på Balkan är en helt annan femma. Nej, vi skjuter varandra. Jag tänkte så här. De som gick min skola, det var Partisans tror jag. Eller Röda Stjärnans hejaklacksgrabbar. Fast då hade vi skolor mot skolor. Så de tog över så här. Ja, men vi hejar på den här skolan. Och sen fick, det var så här. Jag gick i första ring. Jag var 15 i Serbien, det är det tidigare. Och då, jag kommer ihåg att den här ledaren kom och sa, ni grabbar ska med på match idag. Och de är det äldre, du vet. Och då hela stan visste vilka de här var. För att de är hejaklacksgrabbar för Partisan. Huvudgrabbar i stan, liksom. Det är som en stad som Västerås. Ungefär storleksmässigt, men de var väldigt starka i den regionen, du vet. Och jag kommer aldrig glömma när vi fick gå genom en tunnel. Och alla hejade på typ skolan. Jag brydde mig inte mindre om skolan. Men man fick ju gå så hörde. Man gick så där och hejade. Och den här känslan man fick när man gjorde det, typ 100 pers tillsammans. Så samma sak och gjorde samma grej. Fast jag inte kunde låta. Jag lärde mig efter, alltså på riktigt 2 minuter. Så fattade jag direkt vad de sjunger. Vilken rytm det här är. Man kom in det snabbt. Och man kände det som du säger, gemenskapen. Och det här var så här. Jag var med en gång. Och sen sa farsan, du ska inte gå någon mer. Och sen var det klart, du vet. För vi hade stor respekt, jag där var det brorsor. Vi hade stor respekt för farsan. Och det var så här, du går inte på det här. Var det tofflan han hade? Nej, det var skärpet kanske. Jag vet inte exakt, men det var, nej, han slog oss aldrig sådär. Men han var ganska hård på den fronten. Jag kan lova att han var det på, du vet. För där är en helt annan femma när det kommer till, ja, det. Ja, men alltså det är en värsta gemenskapen alltså. Och det är det. Och jag menar, tänk ifall alla har liksom ett och samma mål och ett och samma tycke, ett och samma liksom, det blir ju en fet gemenskap liksom. Nej, det är den känslan fick jag, gemenskap. Vi levde fin, bra familj och allting, men man kände sig så där med de tuffa grabbarna, alla är, du vet, att vara gemenskap. Och speciellt när man är ung, man söker det här, man vill ha gemenskap, man vill ha uppmärksamhet och du känner dig tuff, du känner dig allt det där liksom. Ja, 15 bast liksom, testet går och du alltid, ja, men så är det. Jag menar, man är ung, man är, alltså idag är inte jag aktiv. Nej. Men som jag nämnde tidigare så har jag nästan till alla som var mina vänner då är mina vänner idag. Yeah. Och jag menar, det är bra människor som älskar det de gör. De har vanliga jobb, de gör sitt liksom. Men det är skillnad där och här. Det är liksom, de har varit med mig från start om man säger. Men var du stökig då? Jag var jättestökig. På vilket sätt? Jag var ju aldrig den som... Jag har ju aldrig haft ett kriminellt förflutet på något sätt liksom, utan jag har mer slagits. Och hur fan gick det till liksom? Nej, men alltså så här, jag vet ju som på filmer och sånt där, jag har inte insett, jag fattar inte ett skit om fotboll. Men han är nog den mest oinsatta personen i fotboll. Han fattar inte ens fotbolls-VM. Han vet inte ens vad det är. Det är väldigt individuellt. Det är liksom det har kunnat gå till på 20 olika sätt, fattar du? Utan det viktigaste har varit att man liksom hållit ihop och gjort det man har gjort ihop liksom. Sen har jag hittat sporten, eller jag har alltid där och då varit involverad i sporten om man säger. Men i kickboxing då, som är grunden. Men började du träna kickboxing liksom under den tiden eller innan eller efter? Typ när kom du in på kampsporten? Typ där och då. I samband med när jag var som stärkast. Och fick du lära dig det här just med respekten inom kampsport? Det finns ju oftast en sån här, det vi lär oss här i gymmet, det stannar här, vi tar inte ut det på gatan. Fick du lära dig det under liksom kampsportsträningarna då? Och då slutade du med? Kanske inte direkt. Men det drog mig mer och mer åt det hållet om man säger. För att jag började ju
tävla mer och mer, ju duktigare jag blev, om man säger. Och till slut så bestämde jag mig för att nu ska jag satsa på det här liksom. Och mina vänner har varit med mig sedan den dagen till idag, om man säger. Ni ser ju på läktarna liksom. Ja, ja. Det är helt magnifikt alltså, hur den stöttningen jag får, det är helt sjukt. Det är fantastiskt. Alltså. Det är helt starkt. Ja, och det är liksom, ibland fattar jag själv inte liksom hur det kan ha blivit så här. För att jag menar, kolla bara efter den här torsken nu senast. Jag vet att MMA är den mest otacksamma sporten, om man säger. Jag vet att många är med i vinst och liksom sen är det, men alltså, så mycket kärlek som jag har fått, speciellt efter den här senaste matchen, det, jag är helt, jag får typ inte ens fram ord nu när jag pratar om det, för att det, de är med mig. Jag menar, och jag är med dem. Och de vännerna som jag har kvar från den tiden, om man säger, det är, för vissa av dem, jag skulle göra allt för dem. Precis på samma sätt som jag vet att de skulle göra allt för mig liksom. Så att det är ju inte bara jag själv som gör det här nu i min MMA-karriär, utan jag gör det här tillsammans med alla de som kommer och supportar mig och som visar att de är där för min skull liksom. Och det känns in i benmärgen. Det går inte att beskriva hur det känns för mig att ha den här stöttningen varje gång jag tävlar liksom. Det är fint. Det är ju det, alltså att du får den supporten. Jag menar, det är, många faktiskt behöver den där backningen, uppbackningen egentligen, men ja. Man ser många gånger typ, som vi promotorer, vi ser alla efter matcherna och du vet. Alltså jag visste inte, jag kan inte se vad som händer hemma, du vet, men man kan se liksom så här vissa fighters, alla är runt omkring dem. Och sen om de torskar, de sitter helt ensamma liksom, efter matchen. Det kanske för de själva vill göra det, för att reflektera med sig själva. Men ibland, man tycker man, som medmänniska, man tycker synd om personen som förlorar. För att alltså, vi som promotar galorna, vi känner ju alla, vi pratar med alla. Och vi ser allt backstage och allt det där. Och det blir så här. Men samtidigt, vi får inte heller visa för mycket känsla mot en fighter, så här, för det är ett jobb, vi måste gå vidare och det ska du vet, försöka hålla så professionellt. Exakt, så då blir det så här. Men ibland, många gånger har jag i alla fall lösning på att bra kört liksom, upp med huvudet, fortsätta vidare, men det kan också tas fel, förstår du? För att då kanske motståndaren som har vunnit kanske, men vadå, du stöttar han, men jag, du vet, det är många som vara opartiska. Exakt, vi ska vara helt opartiska, men det blir så svårt ibland att som promotor att bara så här inte ens visa, du vet, jag har svårt att visa, jag personligen har svårt att visa känslor, du vet, sen blir det ännu svårare när man vill göra det i vårt jobb liksom. Så är det. Men jag hade 268 samtal dagen efter. Shit, fan, alltså. När jag det går inte att svänga tillbaka till alla de där. Det går inte. Du har typ 50 stycken per dag, va? Som, eller 50 stycken som försvinner då. Skicka mass mail, du vet. Alltså det var så här, har du fått något skit då? Att någon så här skriver något dåligt? Men det är sen gammalt. Jag skulle nästan vilja visa er mitt DM. Alltså det är folk hatar skitmycket. Och vad säger de då? Men det kan vara allt ifrån wannabe Jake Paul. Eller Jake Paul. Men du vet, det kan vara allt möjligt. Det är liksom, det är, ärligt talat, i början av min karriär, det är klart att man så här brydde sig och tog åt sig och bara, vad fan menar folk och, men idag, sanning, det går in här, det går ut här. Det är bra. För att jag menar, du kommer ju aldrig träffa någon. Du kommer ju aldrig träffa någon som gör bättre än dig, som hatar på dig. Nej, exakt. Aldrig. Du kommer ju bara bli hatad av människor som är under dig. Och som inte kan göra det du gör. Eller vågar göra det du gör. Så att för mig, sanning, ärligt talat, det här är bara ett bränsle för mig alltså, idag. Helt rätt inställning, för du vet, så där funkar vi också. Eller jag i alla fall. När någon snackar skit om FC, det är klart, jag tar ju åt mig, men jag använder det som bränsle också. Alltså, jag kan inte säga att jag inte skiter i, för att jag gör ju det. Det är klart, jag bryr mig. Man vänder ju det till någonting positivt. Ja, men kolla, klockan är ju liksom så här sent på kvällen. Vi sitter här 8 på kvällen. Jag lägger ner min tid på det här. Vi jobbar dag och natt. Och om någon säger något, det är klart jag tar åt mig. Jag tycker att folk som säger att
Men jag tar det ändå på ett positivt sätt, förstår du? Jag försöker bygga på något och jag försöker se vad som är. Jag försöker se vad som är riktig kritik och inte riktig, eller någon som bara vill jävlas, förstår du? Men att sitta här och säga att jag inte tror åt mig, då ljuger jag, förstår du? Men jag använder ofta det som fuel. Latko vet själv. Ja, ibland när folk har snackat skit, alltså du vet, jag sitter och jobbar ibland till 6-5 på morgonen. För att jag ska bara visa dig din jävel, förstår du? Alltså det är mitt mindset. När så det kommer så länge du inte tar på dina krafter. Det har jag gjort det. Inte det tar på dina krafter. Yes. Alltså det är bra att du gör det till bränsle. Men det kan bli för mycket bränsle. jag vet, jag gjorde den hemsidan i Serbien. I början jag tog åt mig, du vet. Men sen vi blev för stora där nere. Jag blev van vid att folk pissade på mig. För jag pratade ju snabbt. Och jag var i en intervju. Jag gjorde podd förut, du vet. Och det blev för stort som fan där nere. Och folk så här, ah, det här killen han kan inte prata, du vet. Och jag fick ju massor med brev. Alltså, du vet ju själv vad jag har fått. Ja, i Serbien är det extrema också. Det är extremare fans. Alltså det är nivå över, du vet. Ja. Och du vet, jag tror i början så tar man åt sig, sen i slutändan så börjar man liksom bara, som du säger, in ut, inte ens läsa, man skrattar åt det. Inte ens öppna liksom. Nej, men exakt. Det är väl just det att du behöver inte ens ibland öppna när det är så mycket som du, jag kan ju tänka dig, förstår du? Men om folk ibland snacka, kan det vara 2-3 om dagen. Ja, men det är det. Som, alltså, förstår du? Ja, precis. Självklart, vem fan orkar ens ta, man har inte ens tid, helt ärligt. Jag har inte liksom. Nej. Och så är det, men ändå att få kritik, jag tycker det är viktigt. Ja, för att alla som blir kritiserade, man måste få kritik för att utvecklas också. Absolut, konstruktiv kritik är en helt annan femma gentemot kritik som jag får ta emot. Jag får ta emot kritik, men din jävla fjolla, vem har du gjort dig till? Mm. Men vem fan är du? Jag gör bara min grej, precis som alla andra. Exakt. Skillnaden är att jag säljer 500-600 biljetter. Precis. Sorry för det. Det är... Ja. Jag är ledsen. Jag vet inte vad du vill att jag ska säga, men det är som det är. Och jag menar, jag gör bara min grej. Jag hatar inte på någon annan. Jag har respekt för alla människor. Jag är schysst mot alla människor. Jag är rättvis. Jag är, allt det där är jag. Det spelar ingen roll om du är gul, brun, svart, vit. Men du fattar. Mm. Utgångspunkten för mig är att respektera alla människor. Precis. Och det är så jag är uppfostrad. Sen så kanske inte... Sen kanske inte jag heller är liksom... Det är klart att man tappar det ibland också. Jag menar, vad fan. Det är klart att jag också blir så här... man kan tappa det. Men jag gör bokstavligen bara min grej. Och jag gör inte min grej för att det ska sticka i andras ögon. Eller jag gör bara min grej. Ja. Och det här får mig att må fett bra. Och responsen blir ju brutal liksom. Så är det. Men man kan bara man gör sitt bästa och man måste gå vidare. Man kan inte hålla på och grubbla i sig för mycket. Så är det. Men alltså, jag vill fortfarande gå tillbaka lite mer. Du sa ju att du tränade kickboxing och sådär. Men din första MMA-match, om jag förstår rätt, det var ju mot Romy Ros. Jajamän. Hur kom du in på liksom att börja tävla? Jag vill höra den biten liksom. Hur kom du ens in på att börja tävla i MMA? Hade du tränat MMA innan eller gick du direkt från kickboxningen? Ska jag se om jag minns rätt här. Jag tror det var Majdi Shammas som ringde upp mig och sa att jag har en potentiell match åt dig om du vill gå match. För jag såg på den videon och då gick du in med Allstars-grabbarna, sa jag. Jajamän. Ja, så du körde med på den klubben då eller? Ja, alltså min klubb som jag har kört på sedan jag var 12 år, som jag kör på idag, Stockholm Kampsport, hade inte MMA då. Mm. Så att jag bytte klubb då för att jag ville köra MMA. Och då körde jag på Allstar. Jag såg ju det på videon där. Så du kom egentligen in på första MMA-matchen när han ringer och säger jag har en match till dig. Jajamän. På Irfa. Jajamän. Mot Robin Ros. Det var Irfa. Hur var det på den tiden när du säger så här, grabbar, nu jag ska köra med MMA-debut. Alltså det där är ju fyllt skiten nu, den där. Det var inte så mycket folk som får plats där, tänker jag ändå liksom. Alltså jag fyllde stället. Jag tror jag sålde så här. Jag minns inte ens hur många det var, men det blev värsta hypen. Jag minns... Hur långt innan visste du att du skulle gå match? Som sagt, en och en halv månad. En och en halv månad. Jag åkte till Thailand en månad. Aha, så, och tränade inför den här matchen och skulle ner 20 kilo. Jävlar. Jag visste ingenting om viktnedgång eller någonting. Jag var sket i riset och bara käkade kycklingen liksom. Så det hade inte någon, jag hade inte någon jävla aning. Visste du vem Robin var på den tiden? Jag visste att han var thai-boxare typ och hade 5-6 amatörmatcher i MMA. Men det var det jag visste.
Du bara, jag visste inte vad en overhook var. Förstår du? Jag svär på Gud. Jag visste inte vad en underhook var. Jab cross där. Exakt. Så det var min första MMA-match. Det är rätt så tuff start ändå. Mycket tuff bara. Ja, men å andra sidan så har den hjälpt mig otroligt mycket till att liksom växa, om man säger. För efter den matchen så jag växte skitmycket som människa. Så tog jag mig vidare, mötte Stigenberg då, andra matchen. Just det. På samma ställe, inte på samma gala. Inte så jävla enkel match heller. Liksom. Hur gammal var du då mot Stigenberg? Det här var 2 månader efter Romeo Rose, eller 3 månader efter. Hur gammal var du då? Vad kan det här ha varit? Vad kan det här ha varit? Jag vet fan inte. 2018, 2017 kanske? 16. Och du är idag... 32. 32. Ja, alltså det... Född 91. Men du sa att... hur var det liksom att ta en förlust då? Liksom första match och där. Alltså, men jag tänker, du kommer ju in, du har sån stor press på dig. Mot Robin? Ja, jag tänker på det. Jag var bajsnödig. Jag var bajsnödig, alltså. Tänk du, man hörde Jörgen i hans namn. Det var min första match. Alltså, du vet, komma in till ett fullsatt bench och press mitt i Stockholm, alltså, med det namnet du har bakom dig, folket, alltså du vet, din klubb, det är klart, liksom. Att, det är klart att det var press. Men alltså, det är det du också säger så här, jag har redan gått igenom där. Jag känner inte den pressen idag. Nej. Det spelar ingen roll. Jag kan gå in inför 500 000 personer på läktarna. Alltså är det så? Känner 100%. Du 100%. Skönt. Jag kommer fortfarande vara avslappnad där inne. Jag kommer fortfarande liksom kunna utföra en fight utan att låsa mig. Jag kände att jag låste mig de 5, 6, 7 första matcherna. Liksom. Mycket på grund av det här. Liksom. Varje gång jag fightas, då blir det en hype. Då är det i alla fall ett par hundra som kommer från mitt håll. Liksom. Och då blir det per automatik. Blir den... Sätt en press på dig själv. Liksom. Per automatik. Ja. Jag behöver inte skriva något. Jag behöver inte hype upp det. Utan det blir att det blir en press helt enkelt. Men jag är så jävla glad att jag har satt den pressen på mig från allra första början. För att jag känner inte av det idag. Det här innebär att det är många av de här grabbarna gör idag när de kommit stora scenen. Många av mina kollegor som tävlar för er idag och liksom som är signade av er idag. De kanske går sina första matcher. De kanske kommer in till stora scenen idag och känner oh shit, läktare och tusentals personer. Ljud och ljus. Ja, exakt. Men fokuset blir då att du kollar på vem ser du i publiken, du kollar på ljuset, du fokuserar på kanske fel saker. Medan du har varit på Hammarby-matcher, du har varit bland publik, du har känt den här känslan, du har varit där på Berns första gången som du gick match, så alltså, hade du redan förlåt, publik. Alla mina matcher. Ja, men alla dina matcher, precis. Du har gått igenom det. Till och med på Nexus. Ja, när jag går på Nexus, det kommer 100 personer. Precis. Ja, och jag är så här, och då känner jag också press, såklart. Ja. Fast jag tror det är, alltså, det är viktigt att känna den här pressen redan tidigt i karriären. Exakt, lära sig hantera känslan. Lära sig hantera den och som du säger, för jag har ju kört amatör kickboxing i gympasalar, du vet. Och typ såhär Täbys thaiboxningsklubb. Ja bro, det är som natt och dag. Det är en domare, han är en fossil, förstår du. Han håller på att få hjärtattack där inne. Sen gick vi hem och that's it. Och sen drack vi kaffe efter matchen. Du vet sådär. Alltid slatt och drick. Alltså drack kaffe. Ska alltid sluta med drick. Och sen var det hembränt. Kaffe. Och sen var det sprit på bordet. Det ska vi göra. Annars ska vi reflektera matchen idag. Matchen med 2 timmar. Du vet att landskapsspelare hockey i Serbien och ibland de drack fucking öl istället för vatten. Nej, de hade ju för fan pizza. Tränarna, inte vi. Vi hockeyspelare hade ju back öl för fan. Ja, vissa var lite problematiska, men det var bra. Bror. Nej, men det är också så här, som sagt, det är intressant. Du körde ju en hel del där då. I början, tuffa namn direkt, liksom press direkt med publik direkt. Och sen, jag kommer ihåg det mest från AK-dagarna. Just det. AK Fighting Championship, Alexander Kalaf-dagarna. Det var ju alltså AK1 när du mötte Thailand då. Då kommer jag ihåg det. För, eller? Ja, jag och Zlatko var ju där, vi filmade ju den galan. Och jag kommer ihåg så här, ni var ju main event, ni hade hypat den bra. Jag märkte, den här killen kan snacka, alltså. Han körde på. Och sen där upptäckte jag dig då, för det var lite då jag och brorsan började sätta in oss i liksom svenska MMA-scenen. Och sen har ju
Det utvecklas så då. Vi kommer ju i kontakt senare då i livet. Jag vet i början. Vilket jag är jävligt glad för faktiskt. I början hade vi ju inte så bra kontakt, helt ärligt. Nej, alltså. Det var ganska korta meddelanden med mig och Beckman. Det har också att göra med det här hatet som vi var inne på. För att som sagt, jag tror inte många av era vänner kanske alltid har varit så schyssta liksom. Det har varit lite kommentarer på, ja men du vet, Facebook. Vilka vänner då? Ja, vi behöver inte nämna några namn. Det är ingenting som betyder något idag. Utan jag tror att det var så det blev när vi, alltså anledningen till att vi kanske inte hade bästa kontakten där och då. Problemet är sen när vi började det här, alltså det heter ju Fight Club Rush. Och många sessionerar fortfarande det här, du vet. Ja, men det är Västerås Fight Club typ. Så, nu säger jag Västerås Fight Club. Men jag och Zlatko tog ju över det. Vi ville göra det till det är idag. Ett bolag. Jörgen också såklart. Men vi ville liksom, vi hade en vision för det. Och vi försöker alltid säga till folk, alltså vi är inte typ en klubb. Fast det där har gått över nu. Jag vet men den på den tiden också. Jag kommer ihåg, det var just sånt där. Alltså ni vill bara gynna era fighters. Nej, det handlar inte om det. Vi ville bygga ett brand. Vi heter Fight Club Rush. Klubben heter Fight Club. Och jag vet att vi fick mycket sånt i början, du vet. Det var mycket så här, du vet. Ja, men ni är på deras sida, ni vill sätta upp vinster för dem och ni vill hassla mig, men vi har ingenting med det att göra. Och det tog ett tag för folk och så här. Ja, det tog ett tag innan man alltså, kom hit. Fan, de här grabbarna, fan, Tobbe har blivit typ Robin har blivit det. Kolla Gustafsson senaste match, alltså förstår du? Vi ger inte grabbarna lätta matchningar. Nej. Alltså, de kommer att slåss på början. Löv möter Samuel Bark, alltså hur lätt matchning är det för men din grabb? Men så skiljer det på papper, jag ser inte många enkla matcher på FCR, du vet. Jag vet inte om ni någonsin har. Det har hänt med late replacements och alltså det är klart det händer. Kan du nämna matchningen? Alltså jag rent spontant tänker jag typ Tobias Ägler mot Azevedo FC4. Det var, typ FC4, det var back in the days men men samtidigt är det, alltså är det på pappret. Tobias var 2-0. Azevedo 10-5. Ja, så är det. Alltså på men pappret han var 1-1 Tobias. Nej, exakt. Nej, han var 2-1. Nej, 2-1. Han var just 2-1 något sånt där. Och Azevedo 10-5. Jag kommer ihåg den recorden som igår eller något sånt där. Jag måste kolla. Jag tror ärligt att ni har blivit det ni är idag för att ni inte mjölkmatchar alltså, era killar om sig. Fast jag hade så det vad gjorde med honom då är det så här, det var enkel match. Men alltså när du tänker killen är 2-1 han möter killen som har 15 alltså, proffsmatcher. Det går inte om man ska bygga en riktig organisation, man ska sträva efter vad den bästa är. Nästa steg, då är man på den absoluta högsta ligan och om man inte har gått igenom det här idag och hamna där. Det ljuger bara för dig själv. Då är man bara som man är dubbelmoral hela tiden. Jag fattar ju hur ni tänker. Det var för mycket att det var så enkla matcher och hela vägen records. Men, som han Bogdan Grad som körde nu i denna White Contender Series. Ja, jag såg den. 8-0 killen. Du vet, Jörgen har sagt så här länge. Den här killen kommer falla förr eller senare och han kommer falla hårt. Och han har liksom mött en sopa, en till sopa. Han kom upp 7-8. Alltså det var så här, verkligen dåliga motståndare. Han körde på Dana White Contender Series förra helgen. Förra veckan. Vad hade han för motstånd då? Han mötte en kille nu. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Det var en monster. Ja, han var sjuk alltså. Nej, men ändå. Du kommer dit. Och om du har haft enkelt hela vägen dit. Utan förluster, utan någonting. Du vet. Och kommer dit, du kommer till djungeln alltså. Tänk dig, du kommer till vi snackar om FCR och det är så ljud och ljus. Ni kommer till UFC. Dana White sitter och kollar på det så här. Och du vet, det finns ingen publik, hemma publik. Men tänk dig pressen där. Och sen om du vet att du bara mött Kent. Och du möter en kille som är här för att verkligen köra över dig. Men det blir reality check. Då blir reality check som är mycket hårdare än förlorare. Ja. Börjar kanske 1-2-3 matcher. Och återhämta sig, kommer tillbaka och blir starkare och sen, mentalt. Det är ju en bransch alltså. De starkaste överlever. Mm. Om vi ska vara ärliga. Ja, det är ju så. Det är fucked up bransch egentligen. Exakt. Det är gladiatorsport liksom. Det är en extrem sport. Du måste vara en extrem människa för att klara dig långt. Men du som fighter, håller du med oss? Alltså, absolut. Alltså jag menar, det också en individuell fråga för att det är upp till var och en hur mycket man är beredd att satsa liksom. För den typiska MMA-fighten som siktar mot stjärnorna exempelvis, det är väl en självklarhet att man inte ska möta den där blåbär. Jag vet att det är många där ute som är 6-7-8-0 även i Sverige, 100%. Än idag. Som kanske inte har mött. Sen säger jag, man ska inte göra dumma grejer. Första matchen ska man inte gå in mot en 10-0 ryss som är Magomedov i efternamn. Såklart, men du vet, någon gång måste du möta den där Magomedov. Nej, men jag håller med. Jag fattar hur ni tänker och det märks att ni tänker långsiktigt. Och det märks att ni vill
bli internationella på alla sätt och vis liksom. Det fattar man ju. En sak vi alltid fick höra så här, du vet man pratar ju mycket behind the scenes och så där. Det var så här, Nabbe han är jobbig. Har att göra med hit och dit. Men när vi började jobba med dig. Frågan är bara vad det är för människor jag har haft att göra med. Och det är så här, när vi började jobba med dig liksom, vi bara såhär, vad fan den här killen är hur chill som helst. Alltså, du sköter ditt. Vi älskar ju liksom jobba med fighterserna som du levererar, du sköter ditt, man har inte så mycket pip eller någonting. Och du bara kör på. Förstår du? Och jag så här, det är det här jag menar, så här, man kan inte ta andras ord heller, förstår du? Det är egen erfarenhet, man måste känna av. Och det var ju samma sak, du kanske hade lite så här om oss. Absolut. Du hade hört saker, vi hade hört saker om dig. Ja, när som sagt, vi var ju inte, vi hade kanske inte bästa kontakten. Jag känner vårt första möte med honom. Rakaste möte vi haft någonsin. Det tog 5 minuter som vi klarade med allting. Men det är bara, alltså, jag är väldigt rak. Och Zlatko är en väldigt rak person annars. Och jag tror att det är därför vi kommer bra överens idag. För att jag är rak, han är rak. Det är inget mer med det, okej, klappat och klart. Jalla baj. Istället för att hålla på och dividera. Ja, du vet, man ska göra omväg. Man ska förklara snyggt. Man ska... Men många kan ju säga... Många kan ju missförstå Zlatko också. Han tycker han är otrevlig. Men, alltså, men han är ju bara... Liksom, jag menar inget illa. Han har bara ADHD. Exakt, jag har ADHD. Det har jag. Men jag kan hantera det någorlunda. Och jag vill bara fan vara rak. Det här vill jag. Vad vill du? Om ibland när jag svarar, när man skriver sms, kan det vara så här... Shit, vad otrevlig den är, du vet, bara typ så här. Vad får jag för purse? Jag skriver siffra, bara siffra. Och det är för att jag är mitt uppe i kaoset och jag kollar bara 350 saker samtidigt. Och sen, du vet, det plingar i huvudet hela tiden, jag rött och grönt. Men vi kan ju säga så här, vi jobbar ju med promoters från Cage Warriors och andra. Alltså, tro mig, vi jobbar med UFC. Vårt första möte med UFC, det var så här: fyra minuter. Hi guys, how's the weather? It's good. Okay, let's start the meeting. Det var inte så här, hur är det hos er? Nej, förstår du, det var business. Alltså. Det var inte så här, gullig, ska vi fika? Ha 5 fika innan vi kommer fram? Du vet, och det är så, alltså alla organisationer, för det, man måste få saker gjorda. Jag tror ärligt att är man rak och tydlig så tror jag att man kommer ha skitlätt för att göra affärer. Så är det. Långsiktigt. 100%. Är man däremot osäker i sig själv och kanske inte riktigt vet vad man själv vill. Alltså innan du och jag träffades, jag visste vad jag ville. Ja, jag visste. Förstår också. Du? Och du visste vad du ville. Ja. Och det gör att vi på ett väldigt enkelt sätt kan mötas på mitten. Ja, det blir så. Men om jag vet vad jag vill, men du inte vet vad du vill. Då blir det knas. Då är du osäker. Då vet du inte riktigt. Okej, hur ska jag resonera nu när Nabbe lägger fram det här förslaget? Ja, men fattar du? Ja, jag fattar. Det krävs 2 för att spela för att dansa tango. Och jag tror att i det här fallet så det känns ärligt talat som att samarbetet tillsammans med er går jättesmidigt. Jag håller med. Och då snackar vi, det är hundratals biljetter som har sålts i Stockholm exempelvis. Ja, min proffsdebut. Jag är nästan lite chockad att det inte ens diffade på en fucking biljett. Nej, jag tror inte det. Det var ganska tydligt. Det var liksom, det var, och innan vi körde igång med vårt lilla system som vi internt har haft så kände jag så här, okej, vi får se om det här funkar. Alltså det diffade inte en biljett. Och nej, jag menar, allting bara flöt på. Och inte senaste heller. Ja. Så att jag tror ärligt talat att det har med den här tydligheten, rakheten. Men det blir väldigt tydligt och enkelt också. Det är så vi försöker, men jobbar liksom på FCR allmänt. Vi kan ju gå in lite på, jag vill fråga dig så här, av alla motståndare du har mött, vem slår hårdast hittills? Slår hårdast? Vem har du blivit prickad av så här, shit, vad fan är det här liksom? Kanske, jag vet inte, på en match. Har du varit överraskad någon gång av någon? Jag skulle power? Säga antingen Alexander Lindgren faktiskt. Ja. Underskattad, alltså. Lindgren är underskattad. Eller fighter. Stigenberg. Ja. Okay. Någon av de 2 skulle jag säga. Men jag tror Stigenberg. För att han har en sån snärtig, alltså det är som en, det är som en piska liksom. Ja. Hans höger är också som en piska. Jobbig stil. Ja, men jag skulle säga Stigenberg. Han har en otrolig stil, alltså. Otrolig känsla också. Otrolig blick och otrolig timing dessutom. Så att han träffar rätt. Han slår när man egentligen ska slå. Men jag skulle säga Christian Stigenberg faktiskt. Är det någon du skulle vilja möta i framtiden någon gång? Alltså så här i proffscenen. Det som jag har sagt tidigare, jag nu får jag aldrig sköta mina matchningar
själv längre, utan mitt team har tagit över den delen helt och hållet själva. Och nu ska jag ner i vikt. Planen är att gå i lightweight. Så pass. Nästa match. Aha, du kan nog klara det, tror jag. Jag kan klara det. Jag kommer klara det. Men det krävs ju såklart en livsförändring. Jag behöver förändra egentligen mina rutiner gentemot hur de är idag, om man säger. Planen är att gå i lightweight. Ja, det är fan en stor jävla livsförändring alltså. Från 84 till lightweight på ett år. Hur kommer det sig att du just så här, du har tagit det valet nu? Förstår du att du bara kör på hela vägen? Nej, men med facit i hand, jag har ju mött stora grabbar egentligen. Aha, jag är ju liten för viktklassen. Och jag menar, vi snackar Hosey, Michael Kouame, Christian Stigenberg. Stora killar, Ebrahim Afal, Addis Ali. Alltså det har varit, alla har ju varit ett huvud längre än mig liksom. Och både jag, främst jag och mitt team, känner att min potential har inte riktigt visat sig med tanke på längd, storlek, rent fysiologiskt sett alltså. Men sen såg vi mot Thailand Isik exempelvis. Hur jag kom in i mitt momentum med boxning och liksom sådär. Jag är liten för viktklassen. I amatör funkade det. Men i proffs så ska jag tävla i mellanvikt. De killarna springer runt på 100-105 kilo. Vissa av dem, tyvärr. Jag springer runt och väger 85 kilo. Är du med? Jag är 1,76-1,77 lång. Och jag känner inte att det är rätt viktklass för mig helt enkelt. Jag tror att i lightweight så kommer jag kunna få ut hela min potential i buren. Har du varit så låg i vikt någon gång som alltså senaste, jag vet fan tiden, alltså lightweighten? Mot Stigenberg gick vi catchweight 80 kilo då. Men det var amatör också. Exakt. Så det är lite skillnad. Har inte du kört 77 tidigare? Svar nej. Nej, du körde 84, så var det. 84 kilo i amatör. Men nu när jag har gått över till proffs, 84, du vet, det är tungviktare alltså, som springer runt på 100 plus, alltså som bantar ner sig i sista veckorna. Eller vad krävs liksom, alltså, så här, rent privat och i livet? Alltså, du måste ju göra en stor förändring för att komma. Jag måste förändra allt. Ja. Vad menar du när du säger förändra allt då? Alltså, jag måste förändra främst mina rutiner, om man säger. Alltså, snackar du om alltså, mat och sådär? Absolut, eller? Ja. Mat, träning. Träning. Jag måste lägga om vissa tider. Jag måste offra mer. Alltså det blir ju tapp på andra håll. Du är alltså, pappa, du har en dotter. Jag har en dotter, jag jobbar. Så att det blir ju till att strukturera om tiden, om man säger, för att kunna jobba hårdare, för att kunna nå målet, om man säger. Och det kräver i det här fallet en livsförändring, om man säger. Speciellt med kosten. Och med mitt levnadssätt. Alltså jag menar, som jag sa tidigare, jag har inte tagit en dag semester i år. Medan mina vänner och min dotter och du vet, folk i min omgivning har rest och haft sommar och du vet, medan jag inte har haft det. Så att det är ett praktexempel på hur mycket jag behöver offra. Och för att göra en sån ändring i sitt liv, det betyder ju att du måste liksom ha ett mål. Absolut. Så vad är slutgiltiga målet med din karriär? Slutgiltiga målet är att gå hela vägen. UFC? Jag tror ärligt talat. Alltså, från djupet av mitt hjärta så tror jag att jag är UFC inom 2 år. Men då måste jag lyckas först och främst med att ta mig ner i vikt. Jag måste få tiden till att träna så som jag tränar idag. Jag behöver inte jag vill inte bli distraherad. Är ni med? Utan det är mycket saker som behöver klaffa för att jag ska kunna nå dit. Och idag så kan jag sätta upp mina möten liksom ut efter min träning exempelvis och så vidare. Så att idag har jag bra förutsättningar för att kunna träna, för att kunna nå mitt mål som vi har snackat om. Men jag tror absolut jag kommer bli ett namn inom MMA i Sverige. Det är jag redan. Men jag menar på internationell nivå. Om man säger. Intressant.
Men du kör ju nästa match nu i Uppsala. Hur känns det att fightas där då? Har du någon anknytning alltså, till Uppsala? Har du liksom några bekanta? Om jag har varit hungrig innan så håller jag på att svälta idag. Speciellt men eftersom det slutade som det slutade sist. Mm. Och jag hann inte ens visa upp vad jag kan göra. Liksom. Nej. Det är i sig jävligt frustrerande. Och men det är bara... Alltså, ni fattar ju mig. Gå in där, men vad var det, 23-24 sekunder och inte ens var få visa. Så kort, alltså? Var det så kort? Fan, jag vet, jag kommer inte ihåg. Men jag tror att det var något sånt. Ja. Skitsamma. Ja. Oväsentligt. Ja. Men och inte ens få visa vad jag kan göra. Ja. Har ätit mig inifrån. Så att jag är nu inför 9 september, jag är jättetaggad. Mm. Jättetaggad är jag. Jag vill bara gå in där och jag vill ha roligt. Jag vill gå in och ha kul alltså. Känner du att i senaste matchen var det något, njöt du inte av det? Tror du att det kan ha varit därför det varit den outcomen det varit? Alltså att du inte riktigt kände att du var där på, alltså förstår vad jag menar? Att du inte jag var där. Jag var jätteinställd här uppe. Jag var jätteklar. Jag var jättetaggad. Men det gick som det gick. Mm. Och så inga ursäkter egentligen? Absolut inte. Nej. All respekt till Ebrahim Afal. Han gjorde precis det han skulle göra i den situationen. Mm. Det är som att säga, om jag skulle ta en vinkel på utsidan av hans främre ben. Det är klart att jag hade klippt honom med min höger. Jag menar, det är mitt vapen. Så att, absolut inga ursäkter. Nej. För 5 öre. Utan det är bara brösta den och bara jobba hårdare egentligen. För att, och egentligen lära sig av det misstaget man gjorde där och då. För att nästa gång man hamnar där så har det blivit en erfarenhet istället för en sak som har gjort att man har grottat ner sig. Och det är helt rätt alltså. Det är hälsosamt att ta tag i det och kunna erkänna det själv och inte ha några ursäkter. Det är ju första steget för att kunna gå vidare. Har man ingen självinsikt, då kommer man aldrig precis växa som människa. Jag minns ju själv, jag har varit 15, 16, 17 år också och alltid, du vet så här, även fast man innerst inne har vetat att man exempelvis har felat eller gjort någonting fel mot den kompisen där eller så har man på ett sätt alltid så här, men exakt det du är inne på, jag tror man måste erkänna för sig själv om man vill växa som människa och i det här fallet så finns det inte ens en gnutta ursäkt. Nej. Utan det är vad det är. Mm. Och jag tror att mycket handlar om vad man gör utav det. Och på sista raden, vad man har gjort utav det. Och jag tror att det är det som kommer att betyda något i framtiden. Mm. Och med tanke på att det du sa precis, att du till och med sugen på att gå ner till lightweight, så kommer kanske en rematch mot Ebrahim Afal inte bli aktuell för din del då? Men som jag har nämnt tidigare... vi har gått en match nu, jag och Ebrima, och det går absolut att bygga en fight i framtiden. Hade du velat ha den revengen, alltså så här, rent för ditt ego och personlighet, eller känner du bara ah, men det var en match, jag torskade den, det bara går vidare? Vad som händer i framtiden kan ingen förutspå. Det är klart att det känns rakt in i benmärgen att jag torskar på så sätt. Självklart. Men nu har jag lite andra planer. Jag kommer gå ner i vikt. Jag kommer byta viktklass. Mitt team bestämmer mina matchningar. Och jag har lämnat det i förtroende till dem. För att jag vet att de tänker på mitt bästa. De tänker på vad som blir bäst för mig och min karriär. Men man ska aldrig stänga några dörrar. Det finns ju liksom en... Det finns en öppning för att kunna bygga en utav Sveriges största matcher i det här fallet om man säger. Jag tror att det skulle bli ett brutalt jävla snack om en sån matchning. 100%. Men framtiden får visa helt enkelt. Ebrima kommer inte ner till lightweight. Det kommer ju det är fan stor. Han är enorm. Jag är förvånad att han ens alltså. Det är alltså, kroppsbyggande. Alltså, bra fysik alltså. Bra. Det kan man inte ha. Han har också gjort en livsförändring. Han har ju verkligen så här, gått all in inför din match. Mm. Han körde ju liksom, han har bytt klubb och pendlar varje dag. Så han har också verkligen så här, dedikerat sig nu. Och det är kul att se att många liksom, talanger i Sverige... Jag måste säga alltså,
jag vet ju att Ebrima har haft lite trubbligt i sitt förflutna och så vidare. Och jag vet att han är en bra kille. Jag vet att han är en familjefar idag. Jag vet att han har fru och jag tror att han har 2 eller 3 små jättefina barn och allt vad det är. Så att han är en grym kille och jag önskar honom all lycka framöver. Jag vet att vi trashtalkar lite innan och lite sådär, men det finns inget bad blood varken mellan mig och honom. Vi har till och med skrivit till varandra efter matchen och sådär. Så att nej, men det ska bli intressant att se hur det går för honom i hans karriär. Han kommer från 2 torskar innan vi möttes då. Jag vet att han har haft den här uppförsbacken som jag hade nu för någon månad sedan efter den här torsken. Och han har tagit sig upp, tog den här matchen, vann. Alltså jag menar, det finns inget annat än respekt. Jag menar, det är ömsesidigt på den fronten om man säger. Mm. Liksom. Och det ska bli jävligt intressant att se vem han möter och hur det går för honom. Jag vet vem han möter snart. Är det sant alltså? Jag kommer inte säga någonting, nice. Men inte i Uppsala, men vi har en match på G på FCR i november. Nice. Men det var, jag lovar, den matchen är on fire. Nice. To be continued. Nej, alltså, du vet, man kan inte räkna bort Ebrima för att han är en, jag tror inte att han har fått utrymme till att visa vad han det är den här föreningen han har gjort. Men en fråga, underskattade du han? Nej. Jag visste hela tiden att fan, det här är ett fucking odjur alltså. Jag visste. Det är bara att titta på honom. Ja. Titta bara på honom. Och han är framförallt hungrig. Han kommer från torsk. Han har familj, han har som barn. Vill strypa ut han har inte liksom, du fattar. Så att nej, jag underskattade inte honom. Nej. Men å andra sidan, så jag tror att det handlar mer om att jag vet vad jag är kapabel till. Mm. Precis på samma sätt som han vet vad han är kapabel till. Men det är stor skillnad på att underskatta en annan och veta vad man är kapabel till. Det är 2 helt olika saker. Alltså. Men nu möter du en finne. Och vi alla vet här, finnar är fucking tuffa. Ja, vi kan se här på den här bilden här bakom oss. Tony Lampinen och Gustafsson, för alla som inte är på videoformatet i podcasten. Nej, men som sagt, du möter ju en finne, Mika Kallio. Va? Vad vet du om honom? Jag vet inte så jättemycket om honom, förutom att han är finländsk mästare i amatör-MMA. Jag vet att han har ställt upp på en hel del mästerskap, världsmästerskap, Europamästerskap. Jag vet att han är en gammal landslagsman i Finland då. Sett någon match med honom, ser ut att boxas mer liksom. Så det ser ut som en klassisk boxningsstil liksom. Men mycket mer än så vet jag inte. Och som du nämnde, jag vet att han är finne och jag vet att finnar är tuffa liksom. Om det är någonting vi har lärt oss, don't underestimate a Finnish fighter. Never. Generellt alla finskar som har kommit hit har gjort så här. Alltså de är speciell mentalitet. Jag kan inte läsa dem ibland. Det är inte konstigt. Alltså, om man backar tillbaka bandet och tittar på gamla vinterkriget. Ni vet. Historiskt. Ja, när ryssarna exempelvis attackerade Finland. Då. Hur många ryssar var det inte som dog? De tog inte ett steg bakåt. Alltså. Finnar har en helt annan typ av mentalitet om vi jämför med oss svenskar. Men det är exakt som du säger, de har gått igenom krig, de har en helt annan uppväxt än vad vi svenskar har haft. Och det här är ju erfarenhet, det här är ju historia. Ja. Det här följer ju med liksom, det här följer ju med barnen, alla de som växer genetik. Upp. Men det blir liksom en, det är finnar. Mm. Finnar är finnar. Mm. Och jag menar, det är som att det finns i deras DNA. De är bara tuffa. De är tuffa i grunden, De är stenhårda. Men, det men förra gången så var det Sverige som vann slaget. Absolut. Mm. Men finnen visade mycket, mycket stort hjärta. Och jag menar, det är väl det vi pratar om. Den här tuffheten som Tommy Lampinen antar. Det har vi snackar om. Ja. Eller? Tommy Lampinen visade mycket stort hjärta. Otroligt.
Ja, det kan man inte säga. Men det, jag, jag skulle säga att båda är vinnare i den där matchen. Ja, alltså. Kolla bara nu. Vår social engagement. Alltså saker vi har lagt ut. UFC har lagt ut det här på sin YouTube-kanal. Vi la precis ut den här för kanske en vecka sedan. Lite short. Inte ens det. På Instagram. En short. Den kanske är typ 25-30 sekunder. När Lampinen och Gustafsson basically slås i 20-25 sekunder. Mm. Den är på över 2 miljoner visningar just nu. Förstår ni liksom? Det kom upp så här 20 000, du vet. Och sen kollar jag på Instagram. 200 000, du vet. 200 000 views. Och sen gjorde jag något, jag var här. Och sen gjorde jag någonting, efter en halvtimme bara 300 000. Vad händer? Och nu är jag så här, du är uppe på 2,3 miljoner. Så här. Det är bra för er. Eller för oss alla. Det blir en sån spridning. Och för fighters och Lampin gick från typ 400-500 följare, flera tusen, du vet. Och det är så här, det är bra att det sprids worldwide. Liksom. Det är kul att få effekt. Och så det är det vi strävar efter. Jag tror generellt så är det där en win-win för alla. 100%. Alla inom FCR, alla som tävlar på FCR. För att jag menar, tittar man på svenska MMA idag så är vi inte där. Men nu håller vi en internationell nivå. Mm. Nu. Men hur länge har vi gjort det? Alltså jag menar, det är inte många år vi har gjort det. En sån här matchning får ju, jag menar, det är säkerligen många 12, 13, 14-åringar som vill börja med MMA idag jämfört med om man jämför med 10 år sedan. Ja, men det är mycket mer galor liksom hela tiden. Sporten utvecklas som fan. En sån här matchning. Alltså jag menar, jag pratar för mig själv nu som tävlar på FCR. Det är bra för mig, det är bra för er, det är bra för dem. Det är bra för alla. Win-win på alla sätt och vis. Du fyller ju liksom arenor. Du kör på ditt race och du har ju bevisat vad du kan göra med så pass egentligen lite proffsmatcher bakom dig och sådär. Vad tror du krävs i Sverige för att vi ska komma till den här nivån som KSV eller Octagon nu i Tjeckien? Vad krävs liksom att vi i Sverige ska börja fylla 10 000 åskådare, 20 000. Vad tror du? Alltså bortsett ifrån att UFC kommer dit. Exakt, som en svensk gala. För att du vet, som jag sa, du säljer ju, men du jobbar ju för det också. Alltså, du har ju verkligen hasslat. Men alltså, hur kommer vi till den nivån i Sverige? För att jag tror med hela mitt hjärta att vi har den kvaliteten. Absolut. På fighting. Kvaliteten finns där. Ja, alltså produktionen, allt, alltså nu snackar jag om FCR och svenska MMA allmänt. Men alltså jag tror verkligen att när du kommer på en gala och du får se en sån match, eller alltså vilken MMA-match egentligen som vi har på vår event då, man fastnar. Mm. Och det gör folk kommer dit en gång bara, vad fan, hur kan jag ha missat det här? Hur får vi den vanliga svenskan att komma och kolla på MMA-galor? Jag tror att det kan vara många olika parametrar som går ihop i varandra, om man säger. Dels en sån här matchning, eller sån här matchningar, om man säger. Men jag tror att alla vi som tävlar i MMA, vi är ju individer. Och jag ser mig själv som ett varumärke idag, om man säger. Så är det. Och jag pushar ju varumärket i det jag gör. Jag tror att vi måste bli bättre på att marknadsföra oss själva i MMA. I Sverige, alltså vi som tävlar. Men å andra sidan så kanske inte du som tävlar i MMA har samma mål som jag har. Alltså jag menar, det är individuellt. Mitt mål är ju att sälja. Mitt mål är ju att liksom sälja så mycket jag kan. Men det kanske inte är ditt mål. Jag tror att när alla börjar jobba mot samma mål, alla som främst tävlar i MMA, så kommer det kommer göra att fler folk kommer vilja besöka MMA-galor. Och de individerna som pushar sig själva på så sätt kommer tjäna bättre. Det kommer göra att de kommer kanske vilja gå fler matcher per år. Det är det här jag menar med att det är många olika parametrar som går ihop i varandra. Som skapar det här stora intresset på sista raden, om man säger. Jag vill ju tjäna cash. Det är därför jag säljer liksom. Och jag vill ju bygga mitt varumärke på sättet jag vill bygga det på. Men det var som jag sa innan, du kanske inte har samma mål, du kanske bara, resan kanske är viktigare för dig. Självaste resan, att gå ner i vikt och gå in och göra en tävling i buren och liksom klara av det och slutföra det, gå ut från buren, känna dig som en, åh, shit, jag gjorde det. Det kanske är ditt mål. Men jag tror bokstavligen talat att när majoriteten av våra MMA-fighters i Sverige jobbar mot samma mål,
så tror jag att det kommer att skapa ett större intresse. Och det i sig kommer göra att sporten MMA i Sverige kommer att växa successivt. Om man säger. Vi behöver mer tid. Mer tid, bygga var, alltså, nej, kontinuitet, MMA. Det är det som saknas. Ja, men det är det, men det som saknas i Sverige generellt. Ja. Alltså, det har varit för sen får vi inte glömma bort också att om man jämför med KSV exempelvis, det finns säkerligen finansiärer, alltså folk som finansierar de här galorna på ett helt annat sätt. Jag vet att KSV har mycket muskler rent ekonomiskt. Det här gör ju att man kan skapa sig det här stora intresset. Ja. Det är väldigt individuellt. Tittar man på UFC exempelvis som har den kassan som de har. Men det går ju att göra på, det går ju att göra på 100 olika sätt. Men för alla att skapa började intresse. Någonstans. Absolut. Absolut. Du nämnde KSV, det är därför jag nämnde KSV. Och jag tänker så här liksom. Det första känns tio, ju ändå. Vi första tio, ska jag säga. Första tio KSV-eventen var på ett hotell med 300 pers i publiken. Jag vet. Jag tror inte att det kan ligga någonting i att det är stora, stabila företag som backar upp exempelvis i det här fallet. Sponsorer, stora sponsorer. Pengar gör allting enklare, det är ingen snack om saken. Och då är stora frågan, hur får man sponsorer att nappa på att få MMA växa? Alltså är ni med? Jag tror att det är, varje komponent har liksom med den komponenten att göra. Man ska veta en personlig bakgrund på individuell fighter. Det ska vara en fin inramning när du kommer dit. Det måste finnas. Som du säger, det är många olika. Jag ser så här. Mainstream media måste plocka upp det här. Men hur snappar mainstream media upp det här? Det är det de måste göra. Jag började med den här portalen Serbien. Inte mainstream media skrev om det här. MMA. Det var dålig sport, förstår du? Och de skrev inte om det här. Helt plötsligt medan jag höll på, så fort en typ vi ser Aftonbladet i Serbien skrev om det här och började skriva om det här mer och mer. Om hemma, i min hemska fighters, min portal gick från 10 000 följare till 25 000. Och sen fortsatte till 50 000. För att mainstream skrev, de plockade upp våra intervjuer, så journalister som gjorde intervju med hemska fighters från landet in där. När vi gjorde eventen, det var ett event som skapades tack vare en intervju som jag gjorde med två fighters som trashtalkade. Och den intervjun fick flera miljoner views. Och det gjorde att det såldes biljetter. Och när sponsorer som inte fanns på den tiden heller, men de blev bjudna för att se det här, så det var 5-6 000 pers, upp till 10 000 pers. Inne i arena så stod det kanske 2-3 tusen utanför. Då var det okej, här kan man synas mycket större. Och då från ingenstans var det från att Anders Bil AB sponsrade galorna till nästa vän som sponsrade till exempel OKQ8 och alltså, så här, gigantiska företag sponsrade just det här eventet. För de såg att det var så här, potential att synas. Du går in på YouTube, flera tusentals views, miljoner. Vilken intervju vill du ha upp? Du vet, det var så här, minsta antal views på YouTube på 10 000, minst. Alltså, för du vet, ibland, jag kommer också, jag kollar på Kimuras intervju när Alexander Gustafsson skulle möta John Jones i sin returmatch, alltså fattar du, man möter John Jones, Kimura har gjort någon intervju med han, 3 000 visningar, jag så här. Och då är han den personen som har lyft upp svenska MMA, exakt. På alla sätt. Och jag är bara så här, vad fan, alltså du kollar på TikTok så här, fan, jävla idiotgrej för så här flera miljoner visningar, du vet, alltså, jag har ingen mening, jag har ingen svar på vissa saker, men jag tycker fortfarande det har hänt en utveckling, mycket stort, och jag tror man bara fortsätter grinda, fortsätter ha liksom den här kontinuitet som Zlatko säger, många galer, helt ärligt, vi har haft två, den största organisationen var Shapiro, de har haft två event per år. Vad fan är två event per år, vad skulle du kunna bygga på det liksom? Man måste minst bara kötta på och få en plattform där fighters ska kunna bygga och så. Så jag tror man, vi är på rätt väg. Det vi har liksom andra galor i Sverige som kommer upp och så. Att det är rätt era att växa. Yes. Alltså om man pratar MMA i Sverige idag. Jag menar, det går ju inte att undgå. Nej. Jag menar, det bortser vi från MMA i Sverige, så jag menar, det är ju, UFC har ju event varje vecka och jag menar, sen finns det ju riktiga legender i sporten som har gjort sporten till vad det är idag. Men då tittar man på Conor McGregor, man tittar på bland annat Alexander Gustafsson idag, och det finns ett par som har fått sporten att växa till skyarna idag. Men sen tror jag att
en fråga som vi som jag ställer mig, tror ni inte att det handlar mycket om mentalitet också? Alltså i Sverige, för att jag menar, men, jag pratar bara av ren erfarenhet nu. Jag leker med tanken att jag träffar en kompis, en killkompis mamma som jag inte har träffat på 10 år. Ja, ah, men hur går det för dig? Men vad fan, du kan ju inte hålla på med den där sporten. Mm. Du är helt dum i huvudet. Eller, man märker verkligen att det finns en, folk fattar inte sporten. Nej. Men det var samma det var samma på Balkan. Tills det blev kommit på mainstream media mer. Och jag menar, det jag tror att det största problemet sitter där. Om jag ska vara helt där. Inte det största problemet, men en stor del av problemet sitter i att den typiska svensken idag ser inte det här som en sport. Den typiska svensken idag ser det här som ett... Man ser oss som knäppjökar som håller på med det här. Men de fattar inte hur mycket hjärna det faktiskt finns och hur mycket man offrar. Och hur, liksom, alltså, kolla som du sa. Alltså, jag tycker bara kampsport är bevis på att vi är exakt motsatsen. Du var stökig ungdom, du gjorde massa skit. Kampsporten kanske fick dig gå på rätt väg. Absolut. Tobias Harila, sätt och vis. Alexander Gustafsson. Mm. Alltså det finns så många exempel. Alltså alla vi som har varit här har tränat kampsport och liksom hållit på med kampsport. Jag tror ärligt jag hade varit död idag om inte jag hade hittat sporten. Och hur många sådana där stories som fighters som man inte fått höra som säger exakt samma sak? Förstår jag, du vad jag menar? Jag tror att det är 9 av 10 idag. Ja. Mm. Om okay, inte, ja, men du vet, sen finns ju Oliver Enkamp, ja, men du vet, som är uppväxt med, liksom, nu vet jag inte, men han verkar vara en jävla skön kille, jävla trevlig kille och allt, liksom varit delägare i det där gymmet och verkar komma från en lugn miljö om man säger. Jag vet inte. Men så, också så det finns ju, men du fattar, också, det finns ju sådana killar också, såklart. Men jag skulle säga att majoriteten kommer från ett trubbligt förflutet, om man säger. Det fattar man ju. Alltså, det är viss mentalitet man måste ha för att bli bäst i den här sporten och allt det där. Men det är exakt så som du säger. Det ligger väl i grund och botten hos folks. Liksom. Men det kommer ändras. Det känns jag tror att man är på väg mot en era där det är sakta men säkert det kommer säkert smälla, håller. Tror jag. Ja, men exakt. Och jag tror att när det väl smäller, då tror jag att man kommer kunna fylla Globen. Mm. Ett FCR-event, ja, då behöver inte UFC komma hit. Och du vet, för oss som en gala och allting, du vet, man får höra det ena och det andra, ja, fan, vi vill ha mer betalt, vi vill det. Men du vet, vi måste gå runt och det en, alltså, förstår du, vi måste klara ekonomin för att vi ska finnas kvar. Den frågan får jag väldigt ofta, alltså. Det börjar nästan bli jobbigt. Hur mycket tjänar du på match? Och du vet, jag har aldrig varit den som gillar att prata pengar om man säger. Men det är business. Och vanligtvis så gör jag inte det heller, för att det är ju min ensak. Exakt. Men å andra sidan, grabbar, ni tre, vi har ju samarbetat tätt inför liksom, ja, men förra matchen och matchen innan det. Alltså ni om någon vet ju hur mycket jag sliter och hur mycket tid jag avsätter för att överhuvudtaget kunna få iväg de här 500 eller 600 biljetterna. Ja, eller exakt. Skit i antal. Det är ett heltidsjobb. Det är ett fucking heltidsjobb för mig. Jag behöver, alltså för att vara... Det är du och jag som har haft det här tävlingssamarbetet. Det har inte varit lätt för dig heller, men vi har gjort det. Det har varit ett heltids fucking jobb. Jo, men det, alltså, folk fattar inte mycket där. Men sen får jag höra. Är det, Vad fan får han för sin första match? Eller varför får han sig? Jag har gått 10 matcher. Men det handlar inte om det. Det handlar om tiden jag avsätter och slutresultatet i slutändan på sista raden. Jag sliter alltså. Mm. Det är inte så att biljetterna bara säljer sig själva för att det står ett namn på en poster Nabbe Malki ska gå match. Absolut inte alltså. Utan jobba för det. Jag jobbar för det. Så är det. Och det är, vi får se. Samtidigt, alltså, vad ligger en standardlön idag om man säger de första 3 matcherna som proffs? Det är, alltså, om man säger så här, om du som jag, alltså, ska vi börja snacka som arrangörer? Förstår du så här, vi har gjort 14-15 event innan vi tog ut en lön första gången. Ja, men det fattar jag. Ja, men alltså, förstår du, det är så här, folk förväntar sig första gången jag ska det här, men alltså, det här tar tid. Ja, och speciellt och i början på någon karriär, du vet, du kan inte förvänta dig liksom ni som vilket företag som helst egentligen som har startat från scratch och du vet, det måste finnas en buffert, det måste finnas en kassa, du måste för överleva. Att kunna, men exakt. Ni gör en budget liksom. Men det, folk ser fråga, inte den här, alltså, hela resan. De ser bara idag. De ser bara din arena, exakt. Det är fett ljus, det är bra ljud, alltså allt det där liksom. Och det är svårt att se vart det kommer ifrån. Det jag syftade, ursäkta att jag avbryter dig. Det har att göra med det vi snackade om innan. För att
om svenska MMA skulle växa idag och bli den här, ja men shit, 10 000 pers per event, mm. då antar jag att minimilönen också kommer att växa. 100%, såklart. Så det här har att göra med att, att MMA inte är det man egentligen vill att det ska vara för att kunna täcka de kostnaderna. Mm. Eller? Så är det. Är det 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 handlar om? Eller, men det är klart. Vad är moroten i det här? För att jag har hört vissa som får 1-5 per match. Mm. Sin första match. Nej, mm. inte i FC i alla fall. Nej, kanske men, under coronatiden. Ja. Det var så här, det var... För mig låter det, med all respekt mm. alltså, för mig låter det helt. Mm. Nej, alltså det har varit standard och det finns fighters som ännu får idag på vissa event. Och som Zlatko sa, på coronan, det var tajt. Men det var så här, vill du gå match? Men corona är fullt förståeligt. Ja, men vi alltså, har en helt annan det. Standard på alltså, debutanter. Alltså, det är något helt annat. Mm. Men det är inte några fucking miljoner vi snackar om. Nej, men det fattar jag också. Nej, om man vill... Men det är också, som du säger, varumärkesbyggande. Man måste liksom... jobba för, förstår du? Man måste jobba för sin brand, för sin lön på ett eller annat sätt. Generellt så ser man utvecklingen från vart till år. Man ska inte kolla från gala till gala, men från vart till år så ser man utvecklingen på att det blir mer intresse, mer publik, större sponsorer kommer in. Så när utgiften går upp, alltså allt går upp och då ser du att det mm. går runt och sen, men det är alltid tight, men det är alltid, som sagt, bara reflektera ett år tillbaks. För varje gala så ser du att det har gått framåt. Ja. Så det enda man behöver göra är fortsätta på det här sättet. Och sen kommer allt att växa. Och som du säger, så är det ju sluthovet. Det är klart att lönerna går upp. Vi vill ha bättre matcher, vi vill ha bättre fighters. Du vet, allting går uppåt ju mer det kommer in. Och det är så det funkar helt enkelt. Och det är, men ingen gala i Sverige är där än. Alltså svensk eller skandinavisk gala. Nej, faktiskt inte. Jag tycker det är skittråkigt för att vi har fett duktiga fighters. Helt talanger. Alltså vi snackar världsklass. Kolla nivån till exempel. Titta på Johnny Toma idag. Jag tycker han är... Fan, vilken erfarenhet han redan har bakom sig. Han har en gedigen amatörkarriär idag. Han har, alltså fan, det hjärtat Johnny Toma har visat. Det har... Jo, han har meriter alltså. Ingen snack alltså. Alltså det är ju liksom standarden på en svensk ung up-and-coming fighter idag. De har sjukaste amatörkarriären bakom sig och nu är de inne i proffs och kollar vad de gör. Det kommer bli intressant att se hur scenen ser ut. Man vill inte att det ska bli ett avsmak för vissa att tävla. För att de tjänar så käft. Nej, exakt. Man vill inte att det ska bli det här, okej, men då går jag inte match istället. Nej. Är ni med? Mm. För då kommer man tillbaka till, ja, men man vill ju fortfarande växa, man vill ju fortfarande göra MMA till ja, de visionerna ni har. Mm. Så det är en jävligt känslig fråga. Alltså. Jag vet det är att, en svår jag fråga. Ju att folk måste ju klara sig också. Folk måste ju kunna göra sin grej samtidigt som de vill följa drömmen. Men om sen är det ju så, skulle det varit enkelt skulle alla göra det. Absolut. Skulle du få green paycheck första fighten och du levererar inte, då skulle ju alla göra det. Nej, men alltså, så det krävs ju att det är, du måste gå igenom den här, det spelar ingen roll om det är en personlig utveckling eller om det är ett företag. Mm. Du kanske får bygga på ditt företag och inte ta ut några löner och det är tufft och du måste mätta familjen, du måste betala hyror, det är tufft. Mm. Likadant för en fighter, du måste träna, du måste äta rätt, du har minimal lön, men det tar tid. Att få in pengar, att bygga ett namn. Mm. Och det måste folk förstå. Mm. Absolut. Och jag tror vi är på rätt väg om det fortsätter som vi gör just nu. Davor, en följdfråga till dig. Du frågade mig vart jag ser mig liksom i min MMA-karriär. Hur långt kommer jag gå och vad jag har för visioner. Mm. Ni har ju vuxit, vadå, på 2 år? Har ni blivit typ... Något sånt där. Jag vet inte, har ni typ gått om Cage Warriors eller nej, vad? Alltså, nej, kanske inte. De har funnits mycket längre. Nej. Det känns ändå som att ni börjar liksom... Det går inte igen för att de har 12 eventer. Inte år, än. Alltså, vart har... ser ni er själva om 5 år? Så här. Den nivån. Alltså, på den nivån. Jag gör sina grejer från Cage Warriors. Inom 5 år? Det är det. Innan 5 år ska vara på den nivån. Det är en antal galor och byta mycket städer. Och vad är ert slutgiltiga alltså, kolla, så här tänker jag. Först och främst, jag vill ju att bygga skandinaviska Cage Warriors, som vi alltid snackar om. Norge, Danmark, Finland, Sverige, alla de här länderna. Och jag vill bevara alla svenska eller skandinaviska talanger i vår organisation, eller hur? Och slutgiltiga målet är att alla ska kunna få bra betalt. Och alla ska kunna komma in i UFC via FCR. Nice. Vi vill vara direktparten, direktlänken, FCR, UFC. Och vi vill att tack vare oss och vår organisation och det vi gör för svenska MMA, att UFC ska komma hit oftare.
För att de känner att de har en partner som bygger framtida UFC fighters och talanger som kommer komma in i deras organisation. Som jag förstår er rätt så jobbar ni ändå mot de målen som vi har snackat om, att folk ska få bättre betalt, 100%. Folk ska fylla läktarna. Det är ingen snack om saker. Om jag hade kunnat, jag hade betalat folk allt jag kan, förstår du? Men det här måste gå runt. Jag är inte man är inte en idiot och slänger pengar som man inte har. Och sen, kolla hur många galor som har kommit gått. Du har kört på AK-event och du har sett ena Irfa och det andra. Vart är de idag? De är ingenstans. För det gick inte runt. Det går inte ihop. Och det kan varje organisation i Norden säga. Det är fan inte enkelt. Nej, alltså, även Europa, det är många som börjar stort bam. Men du har inte en farsa från Dubai liksom, Abu Dhabi, som står där. Nej, och vi har inga oljepengar bakom oss och sådär, och vi bygger det här från scratch. Vi är tattarunga som har jobbat hårt för det här, förstår du vad jag menar? Och tanken är ju liksom, fan, vi vill göra något stort. Jag vill också fylla det 10 000, 15 000 på en svensk gala. Hur mäktigt hade inte det varit? Och att alla, vi bygger alla svenska stjärnor här som kommer, eller nordiska eller skandinaviska stjärnor som kommer komma in i UFC en dag. Det är slutgiltiga målet. Men det tar sin tid, och man får jobba och man får inte ge upp. Som med alla andra fighters. Så är det. Det är jävligt intressant att lyssna på. Alltså. För att som sagt, nu på 2 års tid så känns det som att ni har det har varit en jävla rymdraket. Alltså. Jag minns när ni var, men det kanske var jättelänge sedan, typ Jumpahall-känslan. Ja. Och det fick vi höra så här många gånger, varför ska jag köra Jumpahall i Västerås, bla, bla, bla. Det var ljud och ljus från klasses ljud lånat från skolan. Man har märkt av. Och det är det, alltså, vi kunde lagt av för länge sedan. Men vi är också så här, det är fan, man kan inte ge upp. Det här är någons dröm, någons liv, och vi kommer allt vi kan för att nå dit vi vill. Men det är bara så intressant att se utvecklingen, och det är intressant att se liksom vad som funkar och inte funkar. Jag tror vi verkligen måste bara fortsätta, och så kommer allting vara på plats i svenska MMA. Jag tycker det redan är bättre nu att bara se alla talanger vi har i liksom Norden och allt. Fy fan. Det är så jävla kul. Jag tror inte folk fattar alltså. Nej, hur hög kvalitet Sverige håller. Det är inte bara Sverige, Skandinavien. Skandinavien överlag alltså. Ja, absolut. Alltså i Sverige, vi har talanger så det räcker att bli över alltså. Ja, det finns många. Och då pratar jag alla viktklasser. Ja. Jag menar fan, det är ju, folk kommer in i UFC hela tiden alltså. Eller får chansen att visa vad de går för. Eller ta sig dit åtminstone. Det finns hög kvalitet här. Så är det, vi får ju se. Vi får se vad framtiden håller såklart. Vi alla jobbar på det. Det är kul att du är en del av FCR och att du är med. Det är kul att få vara en del. Jag tror att det är win-win åt båda hållen. Absolut. Får tävla och göra det jag älskar, och ni får den exponeringen om man säger, liksom. Eller båda vi får den exponeringen liksom. Nej, men det är jättekul kul att ha med det här, och vi ser fram emot din kommande match. Alltså, det ska bli otroligt kul. Fett, alltså. Jag ser fram emot så mycket. Har du något meddelande till alla fans, alla som kommer och köper biljetter och supportar? Nej, inte direkt. Utan fan, det är bara att komma och njuta och liksom ta in viben där och då liksom. Det ska bli sjukt kul och få gå in där igen och känna av den här liksom. Det är en mycket speciell känsla. Det är svårt att beskriva känslan när man gör entré och när man känner den här kärleken som finns i luften liksom. Nej men fan, kom dit och bara ta in viben och ha kul tillsammans med mig. Jag menar, jag kommer ha skitkul och jag vet att de som finns närmast mig, om man säger, kommer också ha skitkul. Så att det är viben vi är ute efter, det är den här känslan. Det är lite sådär. Vad kan folk förvänta sig av din match då? Folk kan förvänta sig att jag kommer gå in där och göra det, ja, men det jag har tränat på att göra. Liksom. Det är en uppgift jag har framför mig. Folk kan förvänta sig att jag kommer utföra min uppgift, om man säger. Och hungrig är någonsin nu? Jättehungrig. Alltså det är bara förnamnet, om man säger. Men jag försöker hålla mig cool, jag försöker hålla mig lugn. Inte liksom börja ladda för fort, utan det är 3,5 vecka kvar. Just nu är det, vikten är på sin plats, och just nu är det bara liksom att osa liksom. Andas in, andas ut. Helt rätt alltså. Ta in känslan, ta in. Var närvarande. Ja, men ta in liksom det här. Ja, men du vet, när jag gör entré, ta in känslan, se det i förväg liksom. Känn det innan. Lite sådär. Mm. Så
Kul. En sak till. Innan vi avslutar, då ska vi få en FZ-tisha av oss. Aj, aj, aj. Vi har nya tröjor som har kommit in. Typ, när kom de in? De kom in för inte så länge sedan. Vi ska börja sälja vår egen merch. Är det S eller? Exakt. Det finns alla storlekar. Snart blir de officiella på vår hemsida också. Så ja, bästa kvaliteten FCR-t-shirt till alla fans där ute och alla som vill köpa. Finns på våran shop eller merch. Skriv på Instagram. Hinna köp. Ja, så är det. Var kan folk följa dig så de vet? Liksom sociala medier. In på min Instagram, Nabbemalki. Följ min resa där. Snyggt. Ja. Jag vill, får jag säga ett par ord och bara tacka mina sponsorer. Såklart, såklart. Jag vet att vi har pratat lite om så här ekonomisk uppbackning tidigare och liksom hur mycket vi offrar. Och, jag vill egentligen bara kasta iväg en shoutout till mina sponsorer som hjälper mig att göra det här. Söderorts bilvård. Otrolig sponsor som har funnits där för mig faktiskt hela året, om jag ska vara helt ärlig. Det har varit underlättat otroligt mycket för mig att kunna göra det här på heltid, om man säger, med deras uppbackning. Men även då Indigo Inc. i Vällingby, Ascari Fightwear. Tack så jävla mycket. Jag menar, det är inte lätt att göra en sån här grej på heltid. Och det kostar massa pengar. Du vet, man ska käka nyttigt. Man ska hålla sig i form. Och bara om man tar det här nyttigt. Den här nyttiga maten är fucking svindyr, alltså. Det är ju. Folk tror att det är, men du vet, att man bara tränar, men man ska käka rätt, man ska sova rätt, man ska liksom sådär. Så att, men tack som fan. Och självklart, sist men inte minst då, Sharkgood. En ny sponsor som jag har tagit in som backar upp mig då, så att jag kan göra det här helt enkelt. Så att, tack till alla er. Shout out till alla er och tack som fan för att jag fick komma i. Tack själv. Kul att ha det här. Tack för din tid. Ja. Fuck vad varmt det är här inne. Alltså, jag tycker inte att det är varmt. Fan, snackar ni om det? Men tack allihopa. Vi avrundar det här nu. Vi hjälper dig att wake up då. Det är det innan matchen. Vi kanske väger 80 nu redan. Glöm inte att slida in på Ticketmaster Uppsala Fyrishov Arena 9 september. Se till att köpa era biljetter och kom och får den här sporten att växa. Nej, in på min Instagram istället och köp från som finns. Jag säger såhär, köp på båda sidor. Kör bara. Under kortet kommer exklusivt på Aftonbladet Plus och huvudkortet som vanligt på USC Fight Pass. Nice. Alla det här med, missa inte det här, så hörs vi och ses vi nästa vecka igen. Tack så mycket, Nabbe. Tack så mycket. Tack.